Ja, hjärtligt välkomna ska ni vara hit till värmen Abu Dhabi. Det är otroligt varmt och vi är här hos er, eller ni är här med oss, för att vi ska presentera uttagningen av Special Olympics World Summer Games i Abu Dhabi 2019. Med mig har jag Special Olympics Sveriges ansvarige Linnea Björndahl. Välkommen. Tackar. Hur mår du i värmen? Jag mår bra, men det stod ungefär 45 grader i skuggan, så det känns att vi är där vi är. Ja, men exakt. Mm. Och ja, det är alltså Special Olympics World Summer Games som gäller 2019 Abu Dhabi. Berätta lite mer om den här tävlingen. Det är ju nästa års världens största tävling. Vi kommer samla 7000 aktiva, och det är en breddidrottstävling. Alltså personer med utvecklingsstörning från ungefär 175 länder, och Sverige är ett av dem. Mm. Vilka datum är det vi har att jobba med? Vi åker iväg 7 mars och är borta till den 22. Vi börjar med lite förberedelser, laddar upp, och sen 14 mars så kickar vi igång med öppningsceremoni och tävlingarna drar igång. Härligt, härligt. Och ja, vi ska alltså presentera Sverigelaget då. Och det är en trupp på ungefär 100 personer. Och för de som inte vet riktigt, hur har den här uttagningen fungerat? Ja, egentligen så började allt för ungefär ett år sedan när vi önskade platser. Och det är som sagt, det är 175 länder, så att det var en tuff match för att få platser. Vi har fått i 8 idrotter och sen så drog allt igång. Jag har haft en uttagsledare med mig i varje idrott. Och vi var inte så länge sedan i Göteborg, 4-6 maj, där den officiella uttagstävlingen var. Men det kan faktiskt vara så, i många av idrotterna så hade vi flera vinnare än vad vi hade platser. Och då vet ni, det är ju en breddidrottstävling. Så i Special Olympics då är det inte vinnaren som per automatik åker, alltså den som kanske var i den bästa gruppen. Utan i många fall var det lotten som avgjorde. Ja, 8 olika idrotter säger du. En trupp på ungefär 100 personer. Ja, spänningen är olidlig kan man säga. Och jag tycker inte att vi ska hålla på det längre helt enkelt. Ska vi? Utan vi drar väl igång helt enkelt. Vi avslöjar. Och då är det bowling som är en av våra idrotter som är mest populära faktiskt. En riktigt stor idrott inom Special Olympics. Det såg vi i Göteborg. Vi hade fler än 100 tävlande, så att väldigt populär, och det är många som har velat åka. Varsågod att presentera namnen, Linnea. Vi börjar med att berätta att det är Ing-Marie Billgren som kommer att vara huvudledare med mig här i Abu Dhabi. Hon har med sig Pontus Karlsson och Annika Engqvist. Vi går över till de aktiva och vi ska börja med tjejerna. Först ut så har vi Ida Lindberg från BK Triss. Hon har sällskap av Rebecca Lövgren från BK Skoj. Och sen kommer Eva Magnusson som kommer från Johannesbergs Lillängnans idrottsförening. De tre killar som tävlar i bowling, vi börjar med Mattias Larsson som kommer ifrån Palmstaden. Vi har även med oss Alexander Lindqvist som kommer från Klotrullarna. Och våran sista bowlare som följer med till Abu Dhabi är Jonathan Engström som kommer från Volvo FK. Grattis till er! Härligt, där var vi alltså igång, och det var bowlingen som var den första av 8 idrotter att presenteras. Vi går över på en lagidrott som är fotboll, och i Göteborg så hade vi 5 stycken vinnare som vi sedan fick lotta av, eller hur? Det hade vi, och det vinnande laget som kommer att få följa med oss till Abu Dhabi, det blev till slut Skåne och FIF Malmö. Grattis! Här kommer då Karl-Erik Malmgren att åka med som huvudledare. Och han har med sig 2 duktiga ledare som är Sofie Gustafsson och Dennis Johansson från FIF Malmö. Så det blir Skåne som kommer med oss till Abu Dhabi. Ja, men härligt med lite skånska ändå i den svenska truppen. Det ska inte underskattas med de där dialektala utmaningarna som vi kommer stå inför där. Exakt. Härligt, yes. Vi hoppar över till nästa sport, och det är en individuell sådan, friidrott. Vad skulle du säga, Linnea, är det som utmärker friidrotten? Ja, men dels är det ju en väldigt populär idrott. Det var många som ville åka även här. Sen en rolig grej är att när vi åker till Abu Dhabi kommer vi ha en stafett
Vi har önskat att ha blandat killar och tjejer, så en mixad stafett av dem som åker. Härligt, härligt. Så inte bara individidrott här, utan även lite lag då? Nej. Vi kör igång då. Då är det Eva Sundqvist som kommer att vara huvudledare i friidrott. Och Eva har med sig Daniel Ketel som också kommer att vara ledare. Utöver de två så har vi även Louise Cleary som kommer med i friidrotten. På de aktiva så vi börjar med tjejer och då har vi först från Bollnäs idrottsgymnasium Lille Roskanen. Hon har även med sig Lina Hedberg som också kommer ifrån Bollnäs. Sen flyttar vi oss till föreningen Roslagen Sol och där har vi med oss Johanna Kalin. Det var de tre tjejerna i friidrott, tre killar. Vi börjar med Viktor Ågberg som kommer från Angereds IS. Han har med sig Filip Bäckman som även Filip kommer ifrån Bollnäs. Och våran sista tävlande i Abu Dhabi friidrott är Simon Martinsson som kommer från föreningen OK Klämmingen. Härligt, härligt. Alltså aktiva från Angered upp till Bollnäs där. Ja, vi går över till nästa idrott och det är golf. Och ja, Linnea, vi har varit och känt på golfbanan lite här i Abu Dhabi. Vad säger vi om den? Väldigt fin. Alltså de kommer få en härlig tävlingsupplevelse. Det var ju själv att man blev sugen att slå några slag. Då är ju inte jag så bra som våra aktiva. Det är väl bara värmen där som vi ska få lära oss och hantera. Ja, exakt. Men ja, vilka aktiva ska då få känna på den här fina golfbanan? Ja, där har vi med oss en rutinerad huvudledare som heter Per Sjöberg. Som åker tillsammans med Helena Brobäck. Och de här två ska alltså leda de fyra tävlande killarna som vi har med oss från Sverige i golf. Och först ut är Felix Norman som kommer ifrån Köpings golfklubb. Vi flyttar oss till Kallfors golfklubb och där har vi med oss Alexander Forsman. Sen har vi en tävlande från Dynekilens golfklubb och han heter Jesper Guttke. Och våran sista tävlande i golf i Abu Dhabi är Rickard Hoff som kommer ifrån Ljunghusen golfklubb. Ja, där var alltså hälften av idrotterna presenterade. Fyra, det är bowling, fotboll, friidrott och golf som vi har presenterat. Fyra stycken återstår och vi börjar med handboll som Linnea har en nyhet. Det är ju faktiskt den idrotten som vi var lite tveksam vi lyckades få med. Så till slut så blev det klart att vi fick med den åttonde idrotten, handboll. Och här har vi Unified. Det som innebär med Unified är att idrotter, man blandar alltså personer med utvecklingsstörning och icke-utvecklingsstörning tävlar tillsammans, aktiva och partners. Och det här är någonting som är väldigt stort inom Special Olympics och som växer även i Sverige. Så vi är jätteglada att vi fick med handbollen. Och vi börjar och berättar att den klubb som kommer med är Tumba handbollsklubb som stod som segrare i Göteborg. Där har vi då som huvudledare Susanne Eriksson som kommer leda handbollstruppen. Hon har med sig en annan ledare i form av Adam Hildeby. Och efter Adam så kommer då Isabella Forselius Gårdeman som tredje ledare. Så de här tre ska leda vårt handbollslag. Och vi börjar att presentera våra aktiva. Först ut, ett namn inom Special Olympics som många känner till. Ricky Landgraf var med truppen till LA. Vi har också med oss Kim Nilsson, duktig handbollsspelare. Vi har även med oss Jesper Eriksson Nylund. Och näst på tur är Niklas Engemoen. Sen kommer William Gårdeman. Kristoffer Falström. Och våran sista tävlande när det gäller de aktiva är Allan Jara. Vi ska gå över på våra partners. Medföljande i handbollslaget tävlande är först Amanda Färm. Vi har även med oss Erika Eriksson Nylund. Vi har med oss Sandra Lindros. Och vi har med oss Kristoffer Åsberg. Som tillsammans en sista kommer att även tävla är Kristoffer Lunde. Och det är vår handbollstrupp i Abu Dhabi.
Härligt. Grattis till er i Tumba. Ja, och sen så går vi över till en riktig paradgren inom Special Olympics Sverige. Och det är judon, Linnea. En stor idrott, väldigt populär även den. Och här kan man ju säga att det är rutinerande tävlande som många har hållit på ganska länge som kommer att åka. Blandade klubbar. Då kör vi och berättar att det är Yvonne Berger från Kumla som kommer att vara huvudledare för judon i Abu Dhabi. Tillsammans så kommer hon ha med sig två andra och den första är Kjell Ingemansson, väldigt duktig judodomare i Sverige. Vi har även med oss från Staffanstorp, Pil Blomgren. Vi går över på de aktiva och börjar med tjejerna och där först ut har vi Jenny Österhall från Kumla. Vi har även med oss Ida Björnrist som också kommer ifrån Kumla Kampsport. Från Staffanstorp så kommer Ellen Antonsson att få åka och tävla. Och vi går över på killarna och då börjar vi med Alexander Gardsjö som kommer från Kristinehamn som ska åka till Abu Dhabi. Vi har också med oss Mike Malmer som kommer från Västerås judoklubb. Vi har med oss Alex Salo som kommer från Staffanstorp. Och den sista tävlande som får åka till Abu Dhabi i judo det är John Björklund som kommer ifrån Kumla. Ja, ett härligt gäng från judon där får vi väl ändå säga. Nu har vi bara två stycken idrotter kvar och först utav dessa två är ridsporten. Och Linnea är lite nyfiken, vad skulle du säga är hemligheten för att bli en bra ryttare? Ja, alltså de här ryttarna som kommer åka till Abu Dhabi, de har ju sagt till mig att det handlar om att du har ju ett extra verktyg i och med att du har en häst. Mm. Så du måste ju kunna hantera hästen. Så du måste vara en ganska lugn och väldigt igenkännande person. Och det kan jag säga att vi har faktiskt en kille och en tjej som kommer att få åka och båda de är. Så då börjar vi med att presentera vår huvudledare som kommer att åka och det är Helene Erlandsson som ska leda våra ryttare förhoppningsvis till fina resultat i Abu Dhabi. Och den tjej som kommer tävla i ridning är Rebecca Mårtensson som kommer från Kristianstad. Hon har med sig en kille som kommer åka från Visby som heter Jimmy Andersson. Så att en blandning där, vart de kommer ifrån. Väldigt härligt, troligt. Kul att få med en gotlänning i truppen här då, i Sverigelaget. Ja, då är det alltså dags för simningen och det är den sista av våra åtta idrotter att presenteras. Linnea, det är en väldigt stor idrott. Ja, det är en väldigt stor och det var ju en av de idrotterna där vi faktiskt önskade fler platser än vad vi sen fick. Och det förklaras ju med att i hela världen så är simning väldigt stort inom Special Olympics. Mm. Så det är två killar och två tjejer som har fått lyckan att tävla. Kör väl igång. Ja, vi är nyfikna. Då är det Kerstin Norberg från Solen som kommer att leda den här truppen som huvudledare. Och Kerstin har med sig en annan ledare i form av Örjan Karlsson. Och vi kliver över till de aktiva. Vi börjar med tjejerna och då är det Linnea Bäckman från Solen som kommer att få åka och tävla. Och hon har med sig Josefin Busk som kommer från Södertälje simsällskap. På killarna på simningen så är det Sebastian Karlsson som kommer från Karlskrona. Och sist men inte minst till Abu Dhabi så har vi med oss Andreas Nord från Osby simsällskap. Och det var hela truppen. Grattis till er. Ja, verkligen. Stort, stort grattis till allihopa som har blivit uttagna till Special Olympic Summer Games i Abu Dhabi 2019. Mm. Ja, innan vi tackar från ett stekhett Abu Dhabi. Så vad händer här näst nu, Linnea? Ja, alltså det som händer är ju att hela det här gänget, ni är ju laddade och vet nu vad som gäller. Det är bara att träna och ladda inför den här häftiga resan. Sen ses vi faktiskt i Stockholm 8-9 december. Där hela Sverigelaget kommer tillsammans. Vi ska bygga lagkänslan och förbereda oss på vad vi ska göra sen när vi drar iväg i mars. Ja, underbart och än en gång ett stort grattis till alla som är uttagna. Den 7-22 mars är det alltså dags för Special Olympics World Summer Games 2019 i Abu Dhabi. Vi säger så länge, tack och hej, tack, så tack. Ses vi. Hej.